Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. Den 11:e företagssalongen den 31 januari bjöd som vanligt på massor av företagsmöten och intressanta föredrag. Och även den här gången så arrangerades mässan på Elitstadshotellet i Karlstad. Men denna gången så var det ett helt våningsplan med utökat utrymme för utställare. Ja, där är det. 3 utställningsvåningar och 1 föreläsningsvåning, så totalt 4 stycken våningar. Hur har intresse varit då? Det är klart att det naturligtvis är bra när du har 3 våningar, men jag tänker sen, du hade ju en höstas här och så har du ny nu då. Ja, intresse blir ju större och större. Och det är ju kö både till utställning och föreläsning, även när vi har lagt till ett extra plan och ja, intresse. Och de pratar om rekord, de som är rutinerade har varit med mycket som utställare. Och, ja, jätteroligt är det. Dels kan du gå på föredrag och sen så är det ju bra för dem som får hålla föredrag som kanske inte har varit van att göra det riktigt heller och växa in i det. Det är jättebra träning alltså, och det är ju fritt att gå på föreläsning och samtidigt får föreläsarna, de är ju proffs, många av dem får slipa på sin teknik och vad publiken anammar. Du går runt här då, vad känner du, vad tycker du? Jättebra, och jag är så nöjd. Det här är arbetsdagen där. Grattis. Tack för det. Varför kommer det så att ni är på mässan här? Men vi tycker att det är ett bra tillfälle att träffa värmlänningar. Vad har ni att erbjuda då? Vi vill visa upp vår verksamhet och säga att man behöver inte åka till Stockholm eller Göteborg för att konferera, utan man kan faktiskt 30 minuter från Karlstad. Det ligger ju lite grann mitt i Värmland här, så det är lite nära från alla håll. Ja, och nu har vi ett nyöppnat spa också från 1 december, så att det finns alla möjligheter till olika aktiviteter om man väljer att konferera eller om man väljer att vara daggäst. Eller... Det utvecklas. Ja, vi satsar. Baltic här, stor sponsormatch på gång. Ja, det är ju 9 februari mot Gripen. Så det ska ju bli en jätteintressant match. Och förhoppningsvis kommer det jättemycket folk. För att vi behöver lite tryck på matcherna. Och jag tror det kommer bli jävligt mycket folk. Och det kommer bli fantastiskt. Vad säger de om lager och kontraktet räddat? Ja, lag är ju... Jag är bland annat ny och lag är ju... Vi har fått in 7 nya spelare. Och det är ju spelare som är... Jag tycker det är bra skola. De är från Villa, Motala, Vetlanda och så vidare. Och de är ju, kom hit för att få speltid då. Och det har de ju fått riktigt ordentligt i år, så att kan vi bygga vidare på det här laget lite långsiktigt så tror jag det kan bli riktigt, riktigt bra. Januari här och lite dåligt väder, men det går att cykla året runt. Definitivt, dåligt väder är det som man säger. Det finns bra kläder och så finns det bra utrustning till cykeln. Så ett par bra dubbdäck bara och bra kläder så är det bara att cykla. Du sa förr, man kan ju ha det istället för en andra bil kanske. Ja, jag är helt övertygad om att inom en snar framtid så kan vi inte leva som vi gör idag. Ha 2 bilar och tära på fossila i samhället, utan vi är tvungna att se på andra sätt att transportera oss. För vår egen skull, för motionens skull, för miljöns skull. Och då är elcykeln ett fantastiskt bra alternativ. En elbil, då ska du förflytta drygt ton. På en elcykel så förflyttar du dig själv plus 300 kilo. Och det är den stora miljönyttan, anser vi. Det krävs mycket mindre energi att förflytta en cykel. Så där du har lite av anledningen till att du ska välja en cykel och en elcykel då? Ja, både för miljön och för dig själv, ditt välbefinnande. Du är ute i friska luften och mår mycket bättre av att röra på dig. Och sen är det ju, idag så lådcyklarna är ju, du kan köra barnen i cykeln, du kan åka och handla, det finns inga begränsningar. Och underhållet och driftskostnaden för en cykel är marginellt jämfört med bilen. Mästa jobb är ett projekt tillsammans med 8 kommuner och Arbetsförmedlingen, utbildningsanordnare och företag. Vi skräddarsyr inom bristyrken och det är nyanlända som är målgruppen. Kan du ge några exempel? Vi har startat 2 kockutbildningar, en med karosseri och lack och nästa nu är frisör som är yrkes-SFI. Det här har ju varit mycket olika sådana här typer av företag, men det här är lite annorlunda. Ja, annorlunda är att det är kommunerna tillsammans och utbildningsaktörerna med fokus på arbetsgivarna och målgruppen. Vi gör det här tillsammans och projektet slutar 2020 och då hoppas vi att det här är ett nytt arbetssätt som kommer att fortleva
så att vi får en bra arbetspolitik i våran region. Hur kommer det sig att du hamnar här på företagssalongen? Nej, men så många andra här är ju egna företag som är här värmländska. Många i och för sig större också, men mindre. Det här är viktigt för värmländsk utveckling och inte minst Karlstad. Du jobbar ju med penningplaceringar och grejer här. Hur ser det ut idag? Nej, precis. Nej, men det ser faktiskt riktigt bra. Många pratar om att det ska bli en lågkonjunktur, om man ska säga motsvarande. Många tycker att det växer fortfarande, och det ser vi ju här på mässan att det är mycket företag som ställer ut, mycket folk som är här och tar inspireras av olika saker som företagen tar fram här. Jag såg att du flaggade här för någon vecka sedan här att ni skulle kunna utöka det. Ja, det är vi inte säkert. Vi har ju haft en väldigt bra beläggning de senaste året, och många av våra föreställningar har varit utsålda, så att ja, vi får titta på om vi kanske ska utöka kapaciteten. Teater, konserter och konferenser och sådär, det är ju sånt som har kommit mer och mer, och framförallt i den här stan då. Ja, Karlstad är ju ett av de evenemangstätaste städerna i Sverige. Vi hade ju bara på Skalateatern förra året hade vi ju 125 evenemang med cirka 40 000 besökare. Är det någonting du själv tycker? Vilka är det höjdarna som ni har haft, om du tycker då? Ja, förra året var det ju Sven Ingvars som spelade hos oss. Det var ju fantastiskt roligt. Vi hade en hyllning till Freddie Mercury med Johan Boding som var fantastiskt bra. Går vi några år längre tillbaka i tiden så hade vi ju faktiskt Tennessee på en konsert hos oss i våran salong på 400 personer. Och det var en fantastisk konsert. Vad är det som har gjort att det blev så här? Att det här har... Är lite grann i medvind då? Det är medvind att gå på evenemang? Ja, det är väl mycket det att folk vill uppleva saker och ting live. Vi har bra infrastruktur i Karlstad för att få det att funka. Vi har lokaler i olika storlekar. Det är ju inte bara hos oss. Vi har ju Nöjesfabriken, vi har Karlstads CCC, vi har Löfbergs Arena. Värmland Opera ska vi inte glömma. Så det händer ju väldigt mycket här i Karlstad. Och man får en vana att gå ut, och Karlstadborna och värmlänningarna är pigga på det. Jag har pratat just om video och video som gör affärer egentligen. Man använder video som ett verktyg för att sälja mer. Och ja, det är väl det vi har pratat om. Just det, vikten av att det räcker inte att göra en video idag, utan du måste ha ekosystemet runt om också. Att du vet vilka kanaler du ska finnas i, du har koll på målgruppen, du vet vilket budskap och vilken typ av video du måste skapa. Och något som är centralt i det vi jobbar med, det är just kundresan. Alltså den resan som din kund gör ifrån att vara omedveten om varumärket till att bli en köpande kund. Och vi tittade bara dräll utav olika typer av video idag, olika kvalitet och allting. Vad säger du där? Ja, att det är klart att det kommer att vara mer och mer också. Att de säger ju att 2019 så ska 80% av allt innehåll på nätet vara video. Och då ser man ju liksom, och då hamnar det om att då måste du sticka ut i bruset, och då börjar du göra bra saker. Alltså du måste göra bra videos så att du ska komma ut egentligen och bryta igenom. Den här butiken har ju funnits med ett tag nu. Ja, närmare bestämt 22 år faktiskt har jag varit där. Utvecklingen då, kan du berätta om den? Ja, jag tycker vi hänger med rätt bra faktiskt. Vi har ju... Ja, vi har tre lokaler idag faktiskt. De har ju stängt på båda sidorna om oss, så att vi har ju tagit över. Vi får se vad länge vi håller på. En galleria snart kanske. Det har ju varit olika trender och sådär. Hur har det påverkat er? Ja, inte nämnvärt tycker jag. Vi får ju försöka hänga med. Det är ju bara så. Nu har vi ju försökt ha ett ben till att stå på då. När jag står och håller i handen här. Kör lite mot företag och lite trycksaker. Och... Ja, det är bara att hänga med. Varför ska man åka till Skoghall då och gå på Arians? Naturligtvis är det trevligt att komma till Skoghall, men något mer kanske? Du får träffa mig, eller hur? Världsklass. Yoga här, det är ju både för skallen och för kroppen. Ja, det är det. Det är väl det som är missuppfattningen, tror jag. Att många tror att det är huvudstående och massa avancerade rörelser, men det är väldigt mycket mental styrka och väldigt kul på så sätt. Så alla kan ju gå på yoga.
Varför ska man gå på yoga? Är det för att just det du sa nu att det är så bred på det? Ja, och idag framförallt när det är så mycket stress och press så kan jag väl tycka att det är extra viktigt att vi tar hand om vårt inre och sen lägger fokus på det som är utanför. För vi har ett liv och det är bra att ta vara på det, tänker jag. Och sen så kan man bli lite mjuk i kroppen på samma gång också, ja, då va? Man kan bli väldigt mjuk och man blir väldigt stark och det är ju positiva effekter. Så det tycker du ska testa. Jo, mitt namn är Jonna Esområde och jag är 25 år och är rallyförare då. Vi är här idag för att knyta lite nya kontakter och jobbar för att liksom kunna åka så mycket rally som möjligt och bygga upp ett professionellt rallyteam. Hur länge har du hållit på? Ja, jag började köra 2010 själv och idag är jag en av Sveriges snabbaste kvinnliga rallyförare där jag och tävlar i rally-SM och förra året körde jag Svenska rallyt, gjorde jag. I år är det lite mer fokus på rally-SM då och EM-tävlingar och förhoppningsvis vara tillbaka till 2020 i Svenska rallyt. Det är mycket det här för att dra runt den här karusellen. Jo, men det är det. Det krävs ju många medarbetare och bra samarbetspartners och ett team med både mekaniker och marknadsansvariga och så. Men det är superroligt så det har varit en toppen dag här idag. Har du någon favoritbil då som du har kört? Jag åker Peugeot 208 R2 idag och det är väl favoriten hittills. Men målet är självklart att åka R5 inom en snar tid. Nordic Solar, då pratar vi solceller. Det gör vi. Det är väldigt i tiden. Trots att vi har vinter och snö så är det väldigt populärt. Det här börjar ju för jättemånga år sedan egentligen. Men nu har ni kommit en bit när det gäller utveckling. Det har vi gjort och det är väl lite olika faktorer. Dels är det prisbilden som har gått väldigt ner. Vilket har gjort att man har kommit in i återbetalningstider som man tycker känns bra. Och sen har det ju, ja, i takt med miljö och vi går mot förnybart så är det inte alltid det bara kalkyler man fokuserar på utan även den miljösidan i det hela då, att man vill gå mot ett förnybart. Bra på flera sätt, alltså dels så tjänar man igen investeringen snabbare och sen så gör man en sak för miljön också. Precis, så är det. Så att det är helt riktigt. Vad vill du säga då, hur har det blivit så att fler och fler som vill använda solenergi? Ja, det har det blivit, absolut. Och speciellt kan man säga, vi märkte av väldigt det här nu att vi hade så högt elpris i augusti. Och för ofta så har man, tror man ju vara att när man väl behöver elen så har vi ingen sol då, när elen är som dyrast. Men i augusti så hade vi högt elpris och solen gassar på som bara den då. Och det är ju det som förbättrar ju på kanske lönsamheten också, att man får ett högt elpris. Och nätkostnaderna är också sånt som påverkar då, att ju högre det blir ju mer tjänar man på att producera själv då. Vi är ju till för alla mat- och dryckesföretag i Värmland, även om vi har drygt 50 medlemmar. För vi håller på med ett EU-projekt nu som heter Lönsam tillväxt i matregionen Värmland. Och då försöker vi nå ut med dem, för det är ett 5 delmål i det projektet. Det är affärsutveckling, marknadsutveckling, digitalisering, måltidsturism som vi har tillsammans med Visit Värmland. För de har ju besöksnäringen och vi har då mat- och dryckesföretagen. Så vi försöker få ihop dem till en gemensam arena. Så att Värmland blir en bättre matdestination. Jättespännande. Får jag gissa på vikten här? Då gissar jag på, säg, 4 kilo, 3,5 kilo säger jag. Jag kanske är helt fel ute, men Stöpafors kvarn, ja. Det är en av våra medlemmar som vi har varit med, jag vet inte om du läste tidningen här om dagen, att de fick ju nu entreprenörskap genom Värmland AB. Där har vi varit med då som förening och hjälpt till och drivit igenom det. Så det är så det är till. Vi är till för nytta för företag så att de kan utveckla sig och hitta nya affärsmöjligheter och så. Ja, vad ska jag säga? Det är ett bryggeri som jag driver. Jag startade upp för cirka 2 år sedan och håller till på Hammarö utanför Karlstad. Det har ju varit lite olika när man har sett olika typer av bryggerier. Hur gör man när man får igång det här? För det är ju olika sätt att framställa. Jo, det är klart. Man, först och främst så är det ju passion för öl. Så att jag började ju som hobbybryggare hemma. Och gjorde öl och sen fick jag kommentarer om både från grannar och släktingar och vänner. Att du som gör så bra öl ska ju inte starta igång ett bryggeri. Och det blev det till slut då. Öl, ni satsar på Systembolaget och hela vägen här nu då?
Ja då, jag har flera kanaler ut så att säga till marknaden. Både livsmedelsbutiker, krogar, restauranger och systembolag. Leif Haraldsson, Grums kommun, jag ser dig nästan överallt. Du bygger Grums? Jag bygger inte Grums. Det är andra som bygger och vi är oerhört tacksamma att det byggs i Grums kommun. De här investeringarna som är nu, det är ju fantastiskt. Men vi pratar 8 miljarder i en liten kommun, så att det märks. Vad säger du annars då? Det har ju varit lite både bra och dåligt med Grums de senaste åren, men nu känns det som att det är på gång lite. Ja, men det känns bra. Någonting som vi märker både är ju arbetslösheten går ju ner, ungdomsarbetslösheten sjunker. Och snart så börjar det här med projekten bli färdiga i Grums nu, så ska vi gå tillbaka till normalläge. Det ska bli intressant att se hur normalläge är, för det har varit högtryck under 2 år. Så att, men jag tror det är Grumsbora fixar det med. Ja, vad tänker du där nu då? Det har ju varit en jätte investering nere på pappersbruket där då. Nu pratar vi high tech. Ja, men absolut. Och det är ju roligt att se att de investerar för framtiden och säkerställer jobben på pappersbruket med en ny maskin, och det är ju fantastiskt. Och investering som Stora Enso har gjort med hållbarhetstänk och CLT-produktionen, det är oerhört spännande. Så vi har ju själv nu tog beslut om att bygga en skola i CLT, och den kommer att levereras ifrån Stora Enso och gruven, så det ska bli spännande. Ja, jättespännande. Ska den ersätta Jättestenskolan eller? Nej, det är en del på lågstadiet på Södra skolan som vi ska bygga nytt av. Så det är en investering på 80 miljoner ungefär. Så det är ju jättestort för oss. Du har ett lås här. Berätta lite grann om det här. Ja, det är ju ett batterilöst hänglås. Har en liten tagg här. Kan lägga emot den. Överför den energi i låset och så kan man låsa upp det. Är det absolut senaste? Det är det senaste, ja. Är det. Kan använda mobiltelefon också om du har en Android-telefon med NFC-teknik, så överför den energi i låset för att kunna låsa upp. Man behöver ju ingen nyckel då mer än. Nej, så, precis. Men några andra fördelar med det här låset? Ja, det har ju väldigt lite hårdigheter i det så att säga, så att det tränger in väldigt lite fukt, så det fryser ju inte sönder som vanligt hänglås gör där du har en nyckel då. Så det är det senaste. Thoréns Business School, kan du berätta lite hur det är att gå på skolan? Jag tycker det är väldigt roligt. Det är ju lite mindre och lite mindre klasser, så att man lär känna alla mycket bättre och även alla lärare utan att man kanske har dem på lektionerna. Ja, det är ju lite annat upplägg då. Det är väldigt mycket eget ansvar, vilket jag tycker är viktigt, för jag vill ha frihet i mina egna studier. Och så finns det ju även vägledning för de som känner det, att de behöver det. Och även tid till egna studier om man vill fördjupa sig i ämnen. Vad säger du? Jag tycker också det är jättebra. Jag går ju natur, och på natur så får jag även affärsdelen i utbildningen, och det trivs jag jättebra med. Jag kan börja med att säga att vi är väl en klassisk svensk redovisning och revisionsbyrå med en liten twist. Vi jobbar mycket med Norge. Vi hjälper svenska företagare över till den norska sidan då. Främst genom norska filialer, även AS då, men främst just norska filialer. Annars då, vad är det, Norge och det, ja. Där? Norge, ja, det är lite speciellt. Det är ju vårt grannland, men de har ju sina egna regler och man får förhålla sig till det helt enkelt, och det hjälper vi till med. Blir en del av en vinnande funktion, berätta. Jo, det är så att vi på Karlstad kommun, funktionsstöd, vi är här idag för vi vill gärna få fler samarbeten med företag här i Karlstad som kan ta emot en person som får sysselsättning. Personer med funktionsnedsättning som har förmåga att vara på ett företag och hjälpa till med enklare uppgifter. Hur länge har ni hållit på med det här? Det är ju något som har varit en process under många år, men har ni ökat takten lite nu? Ja, precis. Det var väl drygt ett år sedan så försökte vi att få mer kontaktytor, för att vi känner att vi behöver synas lite mer så att företag känner till oss. Så förra året hade vi en vinn-vinn-dag, hade lite reklamkampanj på stan och så. Och så har vi börjat vara med här på företagssalongen.
Känns det som att det har blivit fler som har kontaktat er? Ja, faktiskt. Det känns som att vi, att folk vet om oss mer nu, känner till oss. Och sen så har vi haft väldigt god nytta av tv-serien Lerins lärlingar också. Som det är deltagare från daglig verksamhet som medverkar i då. Kommunen gör ju en jättebra gärning här också. Ja, precis. För vi känner att folk behöver inte vara så rädda. De kan öppna sin dörr för personer med funktionsnedsättning och erbjuda platser, för att det blir en win-win-effekt. Haga hud och fot är jag och några stycken till, men de är inte här idag. Och jag höll på i 30 år med detta. Jobbar som hudterapeut och medicinsk fotvårdsterapeut. Mm. Ja, det här med den medicinska biten och allting, så där du kan väl berätta varför man behöver gå till en sån som dig. Ja, just nu här nu så står jag ju med min maskin här då, min Lunula lasermaskin där. Och då jobbar vi med nagelsvamp bland annat, fula naglar som man kan fixa till så de blir snygga och fina igen. Mm, det är det senaste här nu då. Ja, vi är ju här för att vi vill att fler ska ansluta sig till stadsnätet i första hand, det är därför vi är här. Och vi har också berättat lite grann om den smarta staden, ett projekt som vi har haft och kommer att fortsätta att driva. Och i sommar hade vi till exempel ett samarbete med Karlstad kommun där vi hade uppkopplade blomlådor. Och då var blomlådorna utrustade med en liten sensor som mätte fukthalten i jorden. Vilket gjorde att man behövde inte vattna i onödan helt enkelt, utan man vattnade när blommorna behövde vattnas. Så det är ett exempel på hur en stad kan vara uppkopplad idag. Sen finns det massor med varianter, det vill säga att du kan koppla upp nästan vad som helst idag egentligen. Mm. Vad säger du då, Linda? Är det något speciellt som du tycker som har kommit de senaste tiden som kan vara intressant? Nej, men det är precis som Jan säger. De här smarta grejerna som kommer i framtiden med Internet of Things och uppkopplade lyktstolpar och blommor. Och, ja, möjligheterna är oändliga. Det är bara fantasin som sätter stopp. Spännande. Ja, jättespännande. Otroligt spännande. Vi satsar väldigt mycket i år. Vi kommer att göra mycket på utsidan. Vi har också förra året satsat på ett nytt gym, ny spa-del. Och nu kommer vi att satsa på utedelen med nya pooler. Det är en stor satsning. Sen är vi ett hållbart hotell. Och vi har många av de här delarna som är viktiga med närproducerade råvaror och liknande. Oerhört vackert där uppe. Det är oerhört vackert. Så att det är en miljö både vacker på utsidan och insidan är det. De som kommer och hälsar på er, vart kommer de ifrån? Det nästan kan vara hela Sverige eller hela Mellansverige. Det är både lokalt, regionalt, nationellt, nordiskt och internationella möten vi har. Så att nu har vi också Rally Headquarter som flyttar in här i februari, så att då blir det hela världen som besöker oss. För mig har detta hetat Länsmansgården förr. Du kan väl berätta lite? Gården, den har hetat Ulsby herrgård sedan 1630. När Gustav II Adolf gjorde gården till ett säteri. Och sen på 1960-talet så var det en smart dam som drev gården, Anna-Stina Björklund, som valde att kalla den för Länsmansgården i och med att Selma Lagerlöf skrev om den här gården och kallade den för det. Så man kan säga att det var lite grann att resa i litteraturens fotspår. Men för 4 år sedan så valde vi att återta vårt riktiga namn, Ulsby herrgård, och det är vi glada och nöjda med. Mm. Har ni erbjudat er bra i Sagolika Sunne? Ja, Sagolika Sunne är väl värt en resa både en och flera gånger. Mm. Men vad har ni erbjudat på Ulsby herrgård? Vi har en härlig miljö där man kan arbeta i lugn och ro och däremellan koppla av, och sen så kan man dra sig undan, äta god mat och sova gott i vår nya gästflygel i ett rum som är designat efter karaktärer i Selma Lagerlöfs berättelser. Och så kan man bada i drottning Kristinas badstuga. Men sängen där, det är garanterat bra sömn? Det är garanterat bra sömn i en fängslande miljö. Du ska visa mig någonting här som inte varje dag sker. Nej, men så är det ju. Och jag läser ju ofta av folk. Och idag så har ju Lennart kommit här och ställt sig precis bredvid mig. Så Lennart, kan inte du bara säga ett kort, vilket som helst? Klöverknäckt. Klöverknäckt är ganska, det är inte så vanligt. Men under vår reklamlapp här så har vi en kortlek. Och i den kortleken så har vi ett kort som ser lite annorlunda ut. Och jag är inte säker på att det är ditt kort, men ni ser att ett kort är bak och framvänt. Och idag, Lennart, har vi som tur. Det är just din klöverknäck.
Det kan vara tur, det kan vara så att jag och Lennart i maskopi med varann. Eller så kanske det bara är en härlig dag. Vad kommer det att sätta ner på företagssalongen? Vi tittar närmare på företagsmarknaden. Vi har inte varit inne på den så jättemycket ännu. Och vi tycker ju att vi har en otrolig arena för företagen runt om i Värmland. 5 månader lite slarvigt så där sedan ni startade. Hur har det varit? Fantastiskt. Hårt arbete. Men vi är så himla glada att värmlänningarna hittar till oss. Så mat och sport och hela den biten, det funkar? Maten och sporten funkar, aktiviteterna funkar och vårt nöje funkar fantastiskt bra med Slagerbaren och nu en ny satsning då på fredagar som heter Make It Pop heter det. Mm. Framtiden här då, 2019, kommer det hända mycket eller ser det rätt bra ut tycker du? Tycker det ser bra ut, det gäller ju att förvalta det vi har men och framförallt tycker jag att inte tappa marknaden nu utan se till att vi behåller det här och behåller vår leverans. Kommer det så att ni kommer ner till Karlstad här, ni är från Hällefors och är med på företagssalongen? Ja men vi vill nätverka och träffa fler företag och det här är ett ypperligt tillfälle. Ja. Ja, vi är ju väldigt mycket i den här regionen. Vi ligger ju ungefär bara 1,5 timme härifrån. Och företagen måste ju hitta till oss också. Så att, det är jättebra här. Vi får knyta många bra kontakter och träffa trevligt folk. Helt enkelt. Varför ska man välja Aspia? Vi är störst och bäst på redovisning i Sverige. Och ja, hörde du mer att säga Johan? Vi, framförallt så jobbar vi väldigt digitalt och kan erbjuda våra kunder en bred, en egen plattform som vi har utvecklat med ett stort nätverk med kunder som de kan dra nytta av för varandras skull. Jag vill träffa nya kunder som vill komma och se hockey med guldkant. Hockey är ju fantastiskt kul och jag vill visa att det finns så himla mycket fantastiska upplägg oavsett om man vill ha en hamburgare i restaurangen eller om man vill ha 7-rätters avsmakningsmeny eller om man vill ha egen loge eller om man vill stå i hejaklacken och känna liksom pulsen på riktigt. Det är jättekul med hockey och jag hoppas att jag kan sprida det lite fler. Ja, vad har du för några idéer på paket här? Det finns ju väldigt mycket fina restauranger på arenan. När man kan gå lite färre eller bara i mindre sällskap. Men sen har vi väldigt fina loger där man är större grupper. Om det är ledningsgruppen på jobbet eller personalen eller om det är representation och sådär. Så finns det väldigt mycket fina loger som man hyr per gång då. Om man vill sitta i bastu och titta på hockey eller om man vill sitta i Studion Lounge där man har 3 meters panoramafönster ner mot isen och sådär. Så det finns väldigt mycket fina upplägg. Och laget är lite bättre i år än på några år. Ja, det är ju fantastiskt kul. Nu älskar jag hockey oavsett så att jag är jätteglad att det går bra. Absolut. Stadshotellet, vi är på Elis Stadshotellet. Jajamän. Tradition nu att företagssalongen är hos oss. Ja, var klassiskt ställe här. Vad händer där? Händer det några nyheter eller? Ja, men vi har en jättespännande nyhet imorgon. Faktiskt kommer vi ha vår första after work, business after work. Så från klockan 16, då slår vi upp portarna och kommer att bjuda på snittar. Och så ska vi ha en diskjockey här som spelar musik, så då kan man komma med sina önskemål. Så det är helt nytt för oss det här. Det kommer att komma under våren det här eller hela tiden, eller? Jajamän, 3 gånger kommer vi köra det här under 2019. Och så lite andra spännande nyheter som jag inte kan avslöja än kommer under året. Vi vill bjuda in Karlstad-befolkningen till Elit Stadshotellet. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.